Hej allihopa, hoppas allt är jättebra med er. Nu är jag här med mina vänner Elin och Evelyn. Och vi tänkte spela in en smoothie challenge som väldigt många ville ha här på YouTube, som ni hade kommenterat på min Instagram och så. Så ja, då vi kör. Och vi har 7 goda ingredienser här. Det är äckliga. Ja, äckliga. 7 goda här och 7 äckliga här. Ska vi gå igenom dem? Och ja, det kan vi göra. De goda så har vi O'boy, björnbär, vaniljglas, kolasås, chokladsås, vaniljsocker och sira. Och sen de äckliga har vi oliver gröna. Sen har vi vinäger. Och sen senap, buljong, grönsaksbuljong. Sen kapris och rom, kaviar. Och sen som bas har vi vanilj, eller så naturell yoghurt bara. Och i den här skålen har vi lappar på de 7 goda och 7 dåliga. Och det kommer vara så att de är på lag mot mig. Så ja, vi kommer köra C6-påse till 3. Och den som vinner får bestämma om man vill börja eller inte. Så ja. Sten, sax, påse. Okej, jag vann och jag kommer börja nu. Du börjar. Så då börjar jag ta en lapp här. Och vänta, vi kan ju börja med hela ljudet. Jag vill börja med. Okej. Vi kan ta inte mycket, vi ska inte ha så mycket i den. Alltså man kommer ju dricka ett lite. Då har vi hällt i baserna, yoghurten. Ja, och ja. Då kommer jag börja ta en lapp eftersom jag vann, så ja. Ja, då kommer jag ta en lapp eftersom jag vann. Så ska vi se. Senap. Ja, jag fick senap. Då tar jag senap. Vad är det man vad kör vi? Vi kör bara på känslan. Vi kör på känslan. Vad är det man inte tar? Ja, sådär. Då har jag tagit sena. Och då lägger jag dem åt. Jag börjar. Buljong, oj fan. Vilken buljong. Okej, då tar jag en sån här Tärning. Men de är inte så äckliga. Men det är krydda. Men kolla, fy fan. Okay. Lukta bara, lukta. Kolasås. Yes. Det där är chokladsås. Då lägger vi dem åt sidan om vi använder. Nej, jag vill ha chokladsås. Men kolasås är gott. Oj, jävlar. Ta mycket. Den är seg. Okej, läcker den. Åh! Björnberg, ja. Men det är inte så, det är typ bäst. Kör vi på. Jag vill ha hand. Okej, det räcker. Ja, så är det. Alltså, det kommer ju bli fest lite. Vem är det? Är det jag? Fixa krossbyggdruppen. Vinäger! Fan, är det det äckligaste? Alltså... inte mycket, men alltså det är skitstarkt. Ta mycket, det går på känslan. Åh, vad äckligt! Snackar vi lite. Åh, det luktar så. Det är så när man har det typ på. Men inte jättedömt. Men inte det smalt, sallad. Ja, sådär. Mamma! Ja, men du kan inte fulla vatten. Ja, kan du gå ut nu? Ja, hon har precis hällt in vinäger, så nu är det min tur att ta en lapp. Fy, det luktar ju bara... Åh, vad vidrigt! Alltså, jag tog lite vaniljsocker fick jag. Ja. Åh, jag älskar vaniljsocker. Vad gör jag? Fuck, here we go. Jag har 13 lappar. O'boy! O'boy! Vilket vackert väder. Solen skiner inte. Jag blev hos mig, hon tog sig såhär ett glas. Och så då får hon typ 14 skedar. Oj. Ja, nu tar jag en lapp då. Fy fan, jag sitter inte på. Kapris, åh.
shit. Då så. Är det bara att hälla i så här? Mm. Vad är det här? Ett lock. Ja, men det ska sitta där i, det har fastnat. Vi bara, oj, börjar det bara. Du kan bara, ja. Jag bara kött. Åh nej, fan. Jag hällde i saften. Jag fick ju hålla det lugnt. Det är skit att lucka på det. Åh, oj. Oj. Men ja, jag har det här i kapris nu. Det är såna här grytor. Den här sojan i eller saften. Jag kan inte ramla med korv. Nej, jo, nej. Okej, kör nu, ta det hela. Vitpeppar. Ja, men jag vet inte, de ser ut sådär. Wow, de ser ut sådär. Oliver. Jag tar en gaffel. Jag ska ta en gaffel. Vi kör. Ja, då tar jag en lapp då. Nu är det, sen är det två lappar kvar. Så det, men Erik, jag blir fast. Jag glömde det då. Du tog inte glass då? Jo, jag visst. Okej. Okay. Men jag kommer att ja! Vad fick jag? Jag fick glass. Vad var det jag blev? Här, ta så måste man börja. Men ej! Alltså, du var ju bara björnbär och glass typ. Ja, nu är det jag. Ja, nu är det... Vad är jag glömt för något? Jag vet. Alltså vi kommer få något äckligt. Det är säkert chokladsås och sirap. Rom. Kanske jag kan. Det är de här två och sen är det den kvar. Sirap. Sirap. Det är bra. Oj här alltså. Ja, då har jag sista lappen här. Chokladsås. Fan, då får vi. Nej, vi får. Vänta, vad är det vi inte tagit? Kaviar. Eller vad säger jag? Rom. Jag fick inte lopp. Okej, men då säger vi bara att ni får. Men jag skrev ner dem. Ja, vi får dem för att Elin sämst och skrev inte upp. Här har ni fel. Det här är ju skitgott faktiskt. Verkligen. Han är min och Emlis. Okej, då kör vi. Joel ser god. Ser god. Han är så jävla gott. Vad ser ut som kaffe? Han har tagit skit. Och det ser ut som kaffeshake ju. Det är som jag börjar. Okej, jag börjar då. Eller kör vi samtidigt? Du kör samtidigt. Vad gör man måste spotta? Okej, jag hade alltså tre goa och tre äckliga. Nej, jag orkar inte. Skitsamma, han hade i alla fall mycket björnbär. Han hade mycket björnbär. Han hade björnbär. Okej, ska vi köra? Ja, vi kör. Ett, två, tre. Åh, då har vi något jättemycket kaviar. Det smakar jättemycket kaviar. Det smakar spia! Åh, det smakar jättemycket kaviar! Det smakar jättemycket kaviar! Det var allt vi hade för den här videon och hoppas ni gillade den, även hur konstig den blev eller så. Men ja, och tack till er att ni kunde vara med. Tack för att ni tyckte. Ja, så jag hoppas ni gillade videon. Jag kommer tagga deras Instagram här nere om ni vill följa dem. Do it! Följ oss! Så, ha det så bra, hejdå! Hejdå!